Ja, det är faktiskt inte många dagar kvar så kör vi igång här på Liseberg. Och det kommer komma så mycket gäster. Ja, de är ljuvliga. Lo Falkman, Carola, Lasse Berghagen, Panetos, Timo Reisinen, Oskar Sia. Det är så många. Så vill du veta alla som kommer, då ska du gå ut på tv4.se eller på liseberg.se. Häng på nu också, det kommer bli jätteroligt!